en ledare som du ser upp till? Ja, jag tycker om många ledare. Jag tycker om kakburken. Det är min ledare. Nej, men kakburken är ingen ledare. Jo då. Nej. Kakburken leder mig någonstans. Den leder in mig i skåpet och så äter jag. Och helt plötsligt känner jag, när jag äter så är jag alldeles torr i munnen. Och så. Men det verkar inte som du förstår vad jag menar. Jag pratar med person, alltså en ledartyp. Som du tycker om. Ja. Jag får inte vad du säger, för du pratar bara. Tycker du jag pratar konstigt? Men jag har bara en ledare och det är Bubbe.